Jaha, nu är vi ute på fotosafari igen och så tror vi att vi har hittat fåglar. Men vi ser inte en enda fågel här ute. Vi såg en när vi kom, men den var ju så stor så den stack iväg för oss. Så nu får vi väl åka ner något annat ställe. Ja, vi har inte hittat några fåglar, men nu på slutet här så ser det ut som vi har hittat ett ställe där det är ganska gott om fåglarna här ute. Så att det blev ju bra i alla fall. Ja, men här är de ju.